finns det här huset och letar efter. Va? Åh, nu blir jag alltså risig. Är det någon som tog på min hand nyss? Nej! Jo. Vilken av dem? Den högra. Där mot trappan? Ja. Oj. Jag gjorde alltså det. Fy fan, nu blir jag... Vi kan flytta. Var det du som tog på Lindas hand, Fredrik? Var det alldeles kallt på bordet nu? Nej. Va? Har vi kramas med dig? Är det någon mer här inne med oss? Ja. Är lilla killen, lillkillen här? Ja. Mm. Alltså, jag tror tyckte att... Tyckte du stod någon här? Ja, just tyckte jag också. Jag röste på det. Här, exakt. Albin, jag ryser. Du ska vara med mig. Är det du jag såg en gubbe. Är det du som är herregud. Stod en gubbe där. Fan, jag bryser alltså. Vi vill att vi ska komma. Paramedias, skådde. Det är jag, Lasse. Ja, Lasse. Såg du gubben som jag såg här, eller? Jajamensan. Jag kände han också. Helt utroligt.